Hallo alle oppe, og velkomna til en video her på snapcraft.net. Jeg tenkte kjøre litt faction. Jeg tenkte bare en liten episode her. Og jeg kommer på PvP'en her nede nu. Jeg började igår, tror jeg det var. Og ja, ni får se lite. Jeg viser rundt lite her sånn. Aj, aj, aj. Ja, det kan inte vara, men vi kan börja öppna en liten common crate key. Och starta vår episod. 1, 3, 2, 1. Aj, ja. Mushroom kaos. Ägg. Kanske bra. Jag har ingen bas än. Var klart. Men det ska vi fixa sen i en snarare framtid. Senare. Jag tänkte bara visa runt lite snabbt. Den här marknaden som man kan köpa lite potions och köpa och sälja saker. Så jag tänkte köpa en liten styrka 2 här. Så. Ingen blocks. Jag kollar runt lite vad man kan få. Eller få, köpa och sälja. Idag ett uppäpple kostar 6000. Säljer för 290. Guldäpple för 900 eller 8 för 7200. 90 redstone för kanon är mest. Ja, ni ser. Då går vi tillbaka till PvP liksom. Då. Se bara min kista lite snabbt. Okay. Han vet nog inte det här, men jag har styrka 2 på mig. Det var snart. Han undrar varför jag zoomar och så är det Optifine. Han fick mig nästan. Jag tror jag är team med en som heter El Diego på detta. Jag är inte säker än. Träffade han igår. Ja. Så ser vi hur det går sen. Låt det för snurra till det lite här. Inte van att spela på servern. Vi springer till koppen. Så köper vi en till styrka 2. Ni får gärna komma in på servern ifall ni vill spela med mig.
Ska jag försöka bli lite mer aktiv. Och lite andra factions över också sen. Vänta på någon att gå ner. Någon armor. Vi ska köpa mer nycklar sen som vi kan använda. Där är den. Nå, hacks. Såg ni hack? Hacksen. Okej. Okay. Låt om detta blir en kort episod, men jag är inte så förberedd. Jag ska försöka lägga upp lite mer video nu. Så vi köper lite nyckel som avslut. Jag har inte råd med någon mer än den här. Det räcker med sånt. Vi ser vad vi får då. 1, 3. 500 MCMO. Nice. Ja. Det är aktionshuset. Bara kolla lite. Tror det känns som en custom enchant. Jag är inte säker. Fult. Okej, okay. Men vi får sluta episoden här och så kommer jag tillbaka med annan episod och annat. Annan faction. Så säger vi så. Hej då!